Alldeles hjärtat snarare gå. Och så när han stod där så upptäckte han plötsligt att han hade pistolhölster omkring sig. Han tänkte detta går aldrig i vägen. Inte ens i Värmland. Han tänkte jag får väl ta om med det där då. Då började han på att knäppa upp. Och hur han stod där då? Stod där och kronade så gick det ett skott av. Och det var ju rätt pinsamt. Nu måste han vara av pistolhölster för han kan ju inte visa sig efter den här skottlossningen. Så han hukade sig ner i pärgstolen och skulle knäppa upp ordentligt patronbältet. Och då steg upp en soldat utbildad i fältmässiga krigföring i Trossnäs. Och då skrek han över hela kyrkan. Gubbar och kärringar huker i bänkarna på hylladrarna.